Hej! Välkommen till Källingby. Jag heter Elisabeth och välkommen ut till grönsakslandet. Det är augusti och jag tänkte att vi skulle ta en titt på vad som händer här i grönsakslandet just nu. Så häng på! Här i bädd nummer 1 händer det inte så mycket alls. Den ligger i träda. Jag misslyckades totalt med sådden av nakenfröpumpa som skulle ha vuxit här. Så istället så får den bara ligga och vila. Istället så tittar vi lite snabbt vidare på nästa bädd. Under insektsnätet i bädd nummer 2. Här har jag skördat av ganska så mycket. Jag hade blomkål längst bort och sen har jag haft vitkål. Det är 2 huvuden kvar med vitkål som jag ändå ska skörda. Och sen så har jag 3 plantor med grönkål längst bort som växer på. Men som ni ser så har det ju varit sniglar. Åkersnigel har vi väldigt gott om. Men som tur var så blir det huvuden ändå. Här har vi de sista. Och det här är sorten Copenhagen Market 2. Nästa bädd under insektsnät är broccolibädden. Här har jag haft jätteproblem med sork som har åt upp alla utom 4 plantor. Sen har jag sått om och de plantorna växer här. Det är precis så att de börjar bilda huvuden nu, eller blomknoppar. Men här har jag framförallt fått fokusera på att skörda sidoskott för att få ihop lite broccoli överhuvudtaget. Och den här sorten är Sebastian. Den är väldigt snäll på att sitta sidoskott. Så det har jag hållit på med nu ett tag. Bädd nummer 4. Vi har lite zinnier som står och ser halvtråkiga ut. Sen har jag några buskbönor. Även här var ju sorken framme och mumsade i sig. Jag har sått några senare. Som inte har kommit så långt. De som överlevde ger bönor. Men nu har jag beslutat mig för att låta dem gå fram till torkbönor istället. Så de får växa på. Så skördar jag dem och torkar istället. Men även här ser ni att sniglarna har varit i farten i år. Den här ser helt bedrövlig ut. Annars har jag haft bondbönor här. De har jag skördat klart och tagit bort all blasten, så nu är det bara Linnétagetisen som står kvar som jag hade planterat emellan. Och den är ju så fin som vanligt. Dags att börja samla frön av den. Och längst bort så har jag planterat 2 stycken solrosor. Bädd nummer 5 är ärtor och bönor. Och så har jag ett litet lejongap längst fram. Men här är ärtor, det är sorten Alderman. De grodde inte så bra så jag har beslutat mig för att ta frö av dem också. Så de här får liksom mogna fram och sen så plockar jag av dem efterhand som de torkar och så tar in dem och torkar färdigt dem inomhus. Det kan vi ta in. Där. Får vara lite till. Sen har vi kryddtagetes som också är jättefin, stor och buskig. Den är jag väldigt glad över att jag har sått. Och klätterbönorna börjar ju faktiskt täcka in sina ställningar nu och ser lite trevliga ut. Däremot är det inte så jättemycket blom, i alla fall inte på den här San Bernardo Blue. Det är knoppar. Men jag har inte sett några utslagna blommor än.
Men jag har 2 torn av dem. Och sen sista är en prinsessböna. Den blommar. Nästa bädd är tomatbädden. Och den här sorten har inte börjat mogna ännu. Det är många på gång, men tyvärr så är det också lite potatisbladmögel på gång. Jag har börjat blada av ganska så rejält för att försöka hålla tillbaka det. Och det här är väl den som jag tycker brukar klara av att stå emot ganska så bra mot potatisbladmögeln. Men det är inga färdiga tomater ännu. Till skillnad från den här som är turboreaktiv ny. Och den börjar sätta tomater tidigt. Tyvärr spricker de väldigt lätt också. Men ni ser, den är jättekänslig mot potatisbladmögeln. Men jag ska skörda av lite grann här. Och så behöver vi blada av lite mer med. Sen på slutet har vi lite blodamarant. Och så är det en ringblomma som har själv sått sig där. Och det blir väldigt fin kombo tycker jag. Den röda blodamaranten och de orangea ringblommorna. Och här skördar jag ganska så hårt så får de ligga och eftermogna lite inne. Just för att de väldigt lätt spricker och för att de är känsliga mot potatisbladmögeln. Så vill jag försöka tvinga fram så många som möjligt. Nästa bädd, bädd nummer 7. Det var här jag hade vitlök och schalottenlök och frösådd gul och rödlök. Här har jag börjat plantera jordgubbsplantor. Jag tänkte att om inte hela så i alla fall nästan hela ska bli jordgubbsbädd istället. Så här är från egna plantor som jag har förökat. Sen har jag fler på gång i växthuset som jag tänkte jag ska fylla på med. Under tiden har jag också sått lite dill som är på gång upp. Så smått i alla fall. Dill går ju jättebra att så här i augusti när det är lite fuktigare i marken igen. Så hinner de ge rejält stora fina plantor. Så det brukar vara perfekt att så efter löken tycker jag. Bädd nummer 8 är första 2 meterna fröproduktion av lök. Det här är löksorten Sturon som jag sparade lökar av förra året. Planterade i våras. Nu är de i blom och de första har till och med börjat sätta frökapslar. Så det ser ut att bli en bra skörd av frölök. Resten av bädden var också lök. Det var sättlök, både köpt sättlök och egen sättlök. Och den egna sättlöken gav jättefina stora lökar. Så jättenöjd med lökskörden i år. Nu är det sått honungsört efter som en gröngödslingsgröda. Och jag tror att de har börjat titta upp lite också. Även amiralsfjäril tycker tydligen om lökblommor. Det är full fart här på alla insekter. Bädd nummer 9 är gurkbädden.
med druvgurkor för inläggning. Här hade jag också problem med groddningen av fröna. Så det var bara 3 plantor som grodde. Jag sådde om och det var en som grodde. Så de har bara precis börjat komma igång och ge gurkor, så får vi se. Jag skulle egentligen ha behövt mer gurkor. Jag brukar tycka om att lägga in ganska så mycket med ättiksgurkor. Men jag tänkte vi skördar lite efterhand. Det dumma är också att för att få ihop liksom en burk eller 2 så behöver man spara gurkorna när man plockar dem, och det är inte det bästa för krispighetens skull. Helst ska man bara ta in dem och ta hand om dem direkt. Men här måste jag samla på mig lite gurkor för att få ihop 1 eller 2 burkar som jag kan lägga in i taget. Så vi tar och skördar det som finns idag. Fyra stycken. Bädd 10 är diversebädden. Här har jag morötter. Ni ser att de ser jättebra ut där. Och ju närmare man kommer vinrankan här så blir de mindre och mindre. På grund av att vinrankan tar en massa vatten och näring. Men jag tror i alla fall att vi har fått tillräckligt med morötter. Vi ska klara oss ändå. Sen har jag jätteäternell som växer emellan. Det ska vi faktiskt ta och passa på att ta frön av, för de har börjat att gå i frö. Så vi kan samla på oss lite. Kamomillen är en planta kvar. Den har också i stort sett gjort sitt. Jag tänkte att jag skulle skörda några små knoppar till innan jag är helt klar. Sen har jag sått rädisor. Det är inga som syns till ännu. Gulbetorna däremot är gigantiska. Som ni ser. Men de är helt okej att ha som ugnsbakade betor. Och jag har också en andra sådd på gång här. Här har vi vallmofröna som jag håller på och skördar på. Jag tror faktiskt att vi ska ta och slutskörda dem. För de är så pass torra. Och vi vill inte att de ska öppna sig och släppa ut sina frön. Men det man gör är att man går och knackar lite på dem, så hör man om det rasslar inuti. Och om det rasslar så är det bara att knipsa av. Ska se om vi kan lyssna. Det hörs. Normalt så går de av väldigt lätt precis under när de är tillräckligt torra. Sen lägger jag dem på en bricka inomhus, så får de eftertorka där innan jag öppnar upp dem. Här har vi en liten som faktiskt har öppnat sig. Och ser de här fönstren här uppe. Där trillar fröna ut när de är mogna. Så den här hade redan börjat kasta ut frön. Nästa 3 bäddar består i huvudsak av majs. De blommor för fullt. Med honblommorna som hänger ut. Någon där som var tidig som de börjar vissna ner. Annars så har jag slanggurka. Här är sorten Sonja. Den första gurkan börjar bli klar. Jag har ju gurkor i växthuset också, men det är lite kul faktiskt att få gurkor på friland. Så har jag stor vaxklocka. Nej, stor vaxblomma.
Ser alltid fel. Den har blommat över och är alldeles full med frön. Så jag har faktiskt skördat ganska så rejält med frön och som ligger inne på tork. De är så stora och fina torra frön, eller stora och fina frön. Lätta att ta. Bara knipsa av hela den här och lägga in på tork och sen är det bara att pilla loss dem jättelätt. Sen har vi squash. En gul sommarsquash som är jättefint just nu. Så vanligt så är det knappt man hinner med, men de som blir för stora får hönsen. Men här ska vi skörda av några stycken idag. Vi har lejongapen som blommar jättefint. Jag är så glad att jag sådde så många lejongap som jag gjorde. Och tar oss igenom sockernajsen här. Så blommar solrosorna. Man blir så glad av solrosor. Jag tänker alltid att jag ska så fler solrosor. Så gör jag det. Och sen tycker jag ändå att det var inte tillräckligt många. Jag måste så fler solrosor. Så det lär bli fler solrosor nästa år. Så där, dagens skörd. En hel del tomater blev det som ska tas om hand och fröer som ska in och eftertorkas. Tusen tack för att ni ville hänga på i den här videon, så syns vi nästa. Hej så länge!